Nej! 3, 1, 2, 3. Leva. Jag kan konstsimma. Ja, kan du stå på händerna? Ska jag göra det? Så fan på. Jävla token. Jaha, jag kommer in i Havensbladet. Bakgrund på datorn bara. Plums. Ska jag pissa i full? Blir det helt gult. Men fan vad gött det här var. Är det någon mer som vill vara med? Fråga på hur fan så tar mig upp härifrån. Var det blöt? Ja. Ja. Det var matsalen. Det blir väldigt många dumma idéer, men inte många som blir sanna med det här. Nej, nu är jag nog färdig för dagen. Okej.